känner inte alls att mina namn. Tjena gänget! Tjena! Hur är läget? Det är bara bra, jag själv. Det är jättebra. Andreas, vilken fin keps du har. Tack. Är det ny? Ja. Jag har fått någon salladsmagasinet. Vi har samarbetat med dem hela oktober. Samarbete med salladsmagasinet? Dagens pass, 10 morot snatches. 10 kolpressar. Kom med, djupare kolboll. Kom med, turkosher. Kom igen, 10 melonskott. Nu vill jag också köra. Yeah! Ida, vakna. Nu ska vi ta en sallad. Aha!